tak en sån där floskler. Och så säger du samtidigt att du sätter lite hopp här nu då. Mm. Du tog chansen och kom hit och pratade med oss. Då får vi bara... Det handlar kanske om högt i tak, för att du har tagit lite höjd, om vi säger så. En fråga som jag i alla fall vill passa på att ta chansen att ställa innan vi släpper på resten. Jag uppfattar lite grann det här som att det är en utcheckning från ansvar, lite reaktiv brist på proaktivitet. Som handlar, alltså konsekvensen för oss är att vi är ångestdrivna i vardagen. Och jag har en kollega som på Twitter skrev att vi nu under en timme och en kvart har sysslat med någon slags lidandets inventering tillsammans med dig. Så hur ska man våga då? Ja, alltså jag tror att till syvende och sist är det här väldigt mycket en fråga om individuellt ansvarstagande, tror jag. Men man kan också bygga system som stöttar det här. Och det är egentligen bara att komma överens på någon nivå här. Att vi har koll på det här. Hur mycket får vi studenterna jobba? Man är inte bara att ta det som ett kriterium. Det har vi check på. Och sen innebär ju då att man i någon mening gör att den här liksom ångesten förändras i karaktär. För det innebär att ångesten kommer bli mer frågan om är jag mycket liksom slappare än alla andra då, va? Kan jag råka illa ut därför att jag inte lyckas få studenterna att jobba eller ställa rimliga krav eller ha lite svårare textböcker eller mer intellektuellt utmanande innehåll eller något sånt där. Så det är mer frågan om att man får en annan typ av styrning av ångesten. För jag tror att problemet är, jag menar, tidigare kan ju det vara ett problemet att man har haft auktoritära, arroganta lärare som rätt idiosynkratiskt då sätter sig på studenter. Det kan ju vara ett stort problem och då måste man göra någonting åt det då, va? Men det är inte huvudproblemet idag, utan huvudproblemet är ju då att det lätt blir det här med liksom mycket genomströmning och alla ska liksom vara nöjda och man ska vara populär och vad det är för någonting. Och det blir avvikelser från det då en stark ångestkälla. Det här kan man se till så att man har motverkande krafter, typ då system och incitament, men framförallt kollektiva normer och ett levande samtal kring det här. Men där man också har lite input, så det blir inte bara liksom samtalet som sådant, utan man har liksom typ då den här översikten över statsvetarprofessorernas impact. Det här är ett bra diskussionsunderlag som är rätt så kraftfullt och är kopplat till prestationer snarare än att man allmänt gör det klart att vi alla ska ta ansvar, att vi ska ha en krävande utbildning och stå för kunskap och sånt där. Ja, det är utmärkt, men liksom, hur ser det ut här i termer av vad gör man för någonting och vad åstadkommer man för något? Och det här är väldigt ångestladdat och provocerande, men det är frågan om att man liksom blir mer rädd för vissa saker som man borde vara rädd för och mindre rädd för sånt som egentligen är rätt så destruktivt att vara rädd för. Vi ska ha en annan ångest. Annan ångest. Annan ångest. En bättre ångest. En bättre ångest. Det blir en bra överlämning. Frågor? Jag vet inte, men det sista du sa påminde mig på något sätt om att vad du sa egentligen är att vi behöver normer. Vi behöver en annan värdegrund. Så egentligen, alltså du använder ibland värdegrund ur det perspektiv på något sätt som en motsättning mot kvaliteten eller att vi ska ägna oss åt det, men du samtidigt tar du upp det som lösningen. Ja, alltså vi kan ju aldrig undgå någon form av värderingar då, va? Utan det där är oerhört viktigt att tänka igenom. Problemet är nästan alltid den här institutionaliserade formen värdegrund, alltså fritt flytande värdeprat som man ofta har. Det ofta ska låta väldigt positivt och väldigt abstrakt och alla ska vara med på det här och det ska vara lite lagom mystifierat och lite självkänslo uppfyllande. Det där tror jag inte är ett bra sätt att jobba vidare på. Ska man ha värderingar och värderingssnack så måste det här vara rätt så skarpt och lite utmanande och inte bara vara sådana här hurraord som alla ställer upp på, normalt till intet förpliktigande. Så jag tror att man ska vara försiktig med att formulera det i termer av värderingar och värdegrunder. Jag tror nästan alla exempel som jag har stött på hittills i alla fall, de har nog varit lite grann av liksom egentligen fällor i termer av möjligheten att komma vidare där överlag.
Ja, det är någon form av yta som men värdegrund, det på något sätt känns det som om det är två olika betydelser av begreppet värdegrund. Alltså värderingar då, vi har värderingar som är väldigt uttalade, som är lätta att uttrycka, som man kan säga här snabbt och kort och enkelt och liksom tjusigt och sånt där. Och sen har vi liksom värderingar som ju ofta är väldigt mer komplicerade, som är svåra att fånga in och representera kort och snabbt. Där tar vi två liksom värderingar. Högt i tak, det är alla med på, va? Det ska vi ha. Ja, vi ska inte kränka någon. Det är vi också alla med på. Och här har vi någon form av komplicerat spektrum eller spelrum. Där någonstans så finns det kanske någon värderingar kring hur mycket eller lite kan vi vara kritiska. Vad får vi säga och vad får vi inte säga och sådär. Och det där är väldigt komplicerat att få fram det där. Men om man då tar två stycken korta, slagkraftiga värdeformuleringar. Så blir det liksom tämligen, det blir så pass förenklat och det blir så pass grovt. Och trivialiserande i förhållande till vad det här ska handla om. Eller vad det normalt uppfattas handla om. Som gör att jag tror det är lite fel sätt att liksom börja på. Jag tycker det är bättre att börja då med liksom, studenterna jobbar då i snitt, om det nu stämmer, 20-25 timmar i veckan på en utbildning. Det här innebär, vad är vår värdering då? Jo, det är slapphet. Det är liksom en värdering. Lunds universitet kännetecknas av inavel och slapphet. Vill jag hävda då, va? Det är våra värderingar och det här är liksom väldigt bekvämt och positivt och bra. Men det är nästan alltid, kommer man in på det här med värderingar och värdegrunder, så ska det vara positivt och alla ska kunna vara med på det här och sådana där saker. Och det är ingen bra samtalstriggare. Och de här utmaningarna och dilemma och svårigheterna och problemen tror jag inte fångas in så där bra istället. Utan snarare en bättre tema vore kanske, vad har vi för dåliga former av ångest och vilka former av goda form av ångest skulle vi försöka skapa eller leta efter eller förstärka eller vad det är för någonting. Fler frågor? Ja, lite så här studentperspektiv på det hela. När du pratar om att med en hög förväntning och krav så kanske man inte har lika nöjda studenter. Då tänker jag, de utbildningar som är högst söktryck på, det är ju ändå de som är svårast att genomföra. Om man tänker lite globalt då. Vad skiljer liksom, eller hur kan man jämföra? Ja, på något sätt så måste ju studenterna vara nöjda ändå eftersom att man söker sig till de utbildningar som är svår. Hur tänker du där liksom? Alltså det är väldigt mångfacetterat det här, va? För att de utbildningar som har högst söktryck, de är väldigt begränsat antal oftast. Då var det läkarutbildningar, psykologutbildningar, det är utbildningarna Harvard, Oxford och andra elitinstitutioner. Så där har man den situationen att här är det liksom väldigt hög status och det är väldigt exklusivt. Och då får du väldigt högt söktryck av den anledningen. Sen massutbildningar, det är liksom ofta en helt annan form av dynamik där. Men jag tror att man skulle kunna faktiskt åstadkomma en del om man liksom inte anpassar sig nedåt. Utan man försöker öka statusen av vilken utbildning som helst egentligen. Eller i alla fall en del då som är något attraktiva genom att göra det här lite mer svårare. Lite mer avancerade, kräva mer av arbetsinsatser och liknande. Och det skulle innebära då att en viss utbildning får ett bra rykte. Att det blir lättare att få ett bra jobb efteråt. Att de som har den här utbildningen har annan självkänsla och annat självförtroende. Och då blir det kanske fler som söker till en sån utbildning. Men det här måste man jobba på för att få igång en mer positiv spiral. Nu är ofta spiralen åt andra hållet istället. Och de som klarar på automatik de här goda spiralerna, det är ju ofta då elitinstitutioner och elitutbildningar som har väldigt mycket gratis tack vare det här. Och då får man ett bra studentintag och sen är det relativt lätt att vidmakthålla det här också. Men de flesta av oss startar ju inte från den punkten, utan här måste man jobba mycket mer kanske långsiktigt och inse att det är svårt att uppnå den där liksom automateffekten som de delvis kännetecknas av. En kort fråga, för sen ska vi få upp delar av ledningsgruppen
i en panel. Men en kort fråga. Jag vet inte om den är så kort, men du pratar ju mycket om den här 20-25 timmar som studenterna lägger ner på studier. Vet man någonting om hur det såg ut förr? Är en fråga som jag har. Och en annan är, jag tror han är kollega till dig, Roland Paulsen, som ju har forskat och sett att vi, även vi som jobbar, kanske inte just här, men på Arbetsförmedlingen och andra platser, lägger ner väldigt, också väldigt mycket tid på privata sysslor på jobbet och, eller med ganska meningslösa och tomma arbetsuppgifter. Jag tänker, är det en samhällstendens att vi helt enkelt jobbar och studerar mindre, eller har det alltid varit så kanske? Alltså jag tror att det har nog relativt länge varit på en hel del utbildningar relativt låga arbetsinsatser. Jag tror inte man vet så mycket om det här. Den amerikanska studien som jag nämnde, där var det nog så att under några decennier så har det gått neråt då. Så man arbetar mindre och mindre, studerar mindre och mindre idag än förr. Men det kan nog variera en hel del. Ett problem är väl möjligen då att studenterna blir mer och mer varierade och kanske i snitt mindre och mindre duktiga. Så även om det liksom inte skulle ha gått neråt så mycket, så är det kanske ännu värre idag då. Därför att ett mycket mer varierat studentintag och kanske ibland sämre studenter, det skulle motivera att man måste jobba lite mer därvidlag. Men jag tror att det nog länge har varit relativt slapp på vissa utbildningar i alla fall. Men allmänt har vi ett problem i den meningen att vi lever i ett överflödssamhälle där det är oerhört mycket som hela tiden lockar. Vi vill ha kul, och det är så mycket som erbjuder nöje och underhållning. Jobbet är lite trist, nätet. Man sitter på någon föreläsning och man tycker det är lite tråkigt, och kollar man om man fått några kul meddelanden eller man letar efter någonting. Det är så väldigt mycket som distraherar och som gör att i en hedonistisk bransch, så jobb som är ändå en del lidande, och lära sig någonting och läsa svåra, krävande, utvecklande texter, det är liksom inte så kul alla gånger, utan man gör det här rätt mycket för att jag blir klokare på kuppen. Nu förstår jag saker och ting bättre. Jag blir en mer intellektuell person. Allt det där är ju lite motsatsen då till en väldigt starkt hedonistisk och även rättighetsfokuserad kultur som vi lever i. Så att det kräver egentligen lite mer då av, kan tycka universitetsläraren, att man står då för att det här är inte underhållning. Det här ska inte vara kul. Det här är lite grann blod, svett och tårar. Men på sikt så ger det här liksom kvaliteter som är mycket, mycket bättre och som kan kompensera för att det kanske inte är maximalt roligt studentliv enbart under några år. Så i den meningen så är det starka motkrafter, så man måste säga att här bjuder vi dessa vägspetsen snarare än att vi bara liksom anpassar oss efter det här. Spännande. Det är lite ångest och hårt arbete som vi verkligen kommer att komma ihåg här. Jag lyssnade faktiskt på Bauman på ett antal år sedan. Jag tror han var i 90 års ålder redan då. Som kommenterade att USA orkar inte barnen längre äta frukt. Utan man får frukt som är pasteuriserad i en liten behållare som man kan suga i sig frukten. För man orkar inte skala. Ja, ett stort tack till dig, Mats, för en både inspirerande och upplyftande och hårrotsresande föreläsning. Ni såg inte det, men Soraya fick också en present, och det ska Mats också få. Så tack så hemskt mycket för det. Tack ska du ha.